märkte man mycket av, för han gjorde en show av det, men Powell gick bara därifrån. Väger andra, Powell får en mycket bra inledning och har kontroll om loppet redan nu. Asafa Powell kommer att glida ifrån ledande skottet tvåa. Powell har kommandot, vinner. Vad blir klockan? 9.86. 9.86 en topptid, men ändå så långt från